1928 köpte min far Jonas Alfred Östberg en del av lägenheten Granskog i Hässelby. Och året därpå byggde han sin snickerifabrik. Genom fynd av tidningar som kom i dagen vid rivningen 70 år senare har jag tämligen exakt kunnat fastställa tiden för fabrikens tillkomst. Min far var en händig och skicklig snickare. Han var född i Ockelbo men flyttade i unga år till Stockholm där han drev en liten verkstad på Östermalm. Mina föräldrar gifte sig 1907 och bodde på sommarnöje varje år i Hässelby. 1920 byggde far vår villa alldeles intill fabriken och familjen hamnade så definitivt här ute. Det huvudsakliga arbetet vid fabriken bestod under cirka 30 år inredningsuppdrag åt Telegrafverket. Till det mindre lönande arbete hörde tillverkningen av bänkfönster och trädgårdslådor till trädgårdsmästarna. I fabriken tillverkades hela inredningen till Hässelby Villastad kyrka. Predikstolen, altaret, bänkarna och läktaren bland annat. Omkring 1950 övertogs fabriken av min bror Jan. Tiden hade förändrats och konkurrensen hårdnade. Tillverkningen måste nödvändighet rationaliseras och man övergick till att tillverka garage- och industriportar. 1964 brann spånskjulet och hela brädgården ner. Snickerifabriken var i drift fram till 1978. 1981 revs snickerifabriken och då är sagan om snickerifabriken slut.